Hej allesammans och välkomna till den här lilla videon om Urban Decay's nya foundation och concealer. Det här är alltså Stay Naked Weightless Liquid Foundation Up to 24 Hour Wear. Det här är alltså Urban Decay's nya foundation. Jag har beställt den här i färgen 20NN och sedan har jag beställt den i 20NN också concealern. Jag har inte tittat på hur färgerna är, utan jag har gissat lite på nätet. De här är beställda ifrån lookfantastic.se. Jag såg också att de har släppts på Kix och jag såg dem någon merstans. Men de är väldigt väldigt nya. Jag har haft dem hemma ett litet sväng, men jag valde Anastasia, eller snarare ni valde åt mig på Instagram en liten poll om ni vill se den här eller Anastasia först, och ni vill se Anastasia. Nu är det dags för Urban Decay i alla fall. Och jag tänkte idag att vi ska testa den, vi ska applicera den alltså, vi ska ha ett wear test hela dagen och sen får ni en liten mini recension ikväll. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, jag är jättetaggad på den här, framförallt concealern. Deras gamla Naked concealer, som jag antar nu då är discontinued, är en av mina absoluta favoritconcealers någonsin. Så jag hoppas att den här är lika bra. Det här ska också vara tydligen en väldigt hållbar, och om jag inte missminner mig så ska den också klara vatten och så. Jag kan läsa vad som står här: flexible, breathable, real skin matte finish. Alltså mer en naturlig finish. Jag tror inte att den här är jättematt. Det lilla jag sett på sociala medier så ser det inte så ut. Medium buildable coverage. Transferar inte, alltså det kladdar inte av sig. Gör att porerna ser små ut. Stay true to color, alltså den oxiderar inte. Vattenfast, vegan. Och innehåller inga animal derived ingredients or byproducts. Så inga djur har alltså blivit skadade i tillverkningen utav dessa. Gud vad härligt. Så det är jag riktigt taggad på. Det är 30 ml i foundationen, det är, nu ska vi se, 10 gram i concealern. Så jag tror att det är ganska standard. Så att jag tänkte inte tjata om det mer. Innan vi går vidare på dock så kommer jag lägga in en liten bild här nu, eller ett litet klipp snarare, där jag pratar lite om nyansen mot mina andra foundations. Okej, så här har jag då gjort lite swatches. Den första är alltså den vi håller på att testa idag. Urban Decay's nya foundation i 20NN. Sedan är det L'Oreal Fresh Nude blablabla i Ivory. Sedan är det It Cosmetics CC Cream i Fair. Anastasia 160, det är den vi testade förra veckan. Sedan är det Cover Up ifrån Isadora som är i färgen 60 Light Cover. Och sist men absolut inte minst så är det Luminous Blur Foundation i färgen nummer 1. Så där har vi alltså foundationen. Jag hoppas att ni hittar en färgmatch som ni kan jämföra med. Som ni ser är Urban Decay lite ljusare än de andra. Men undertonerna är ungefär the same. Sedan är det då dags för lite swatches på concealer. Det här är alltså, den första färgen är alltså Urban Decay's i färgen 20NN. Det är den vi har på ansiktet idag. Sedan har jag Revolution Conceal och Define i C1. Fenty Beauty's concealer i 130. Kix Beauty's nya concealer i nummer 01. Too Faced Born This Way concealer i färgen Snow. Och sist men absolut inte minst är det L'Oreal's nya Infallible concealer i färgen oklart. Ivory till och med. Så där har vi alltså alla de färgerna. Lite mer ojämnt, men ni kanske får en liten bild av dem. Så jag är riktigt riktigt taggad. Jag kommer länka foundationen här nere. Är ni sugna på att köpa den, glöm inte bort att använda min reklamlänk. Men jag tror att det mest intressanta är att vi helt enkelt börjar att applicera. Och jag börjar med att plocka ut foundationen, för jag har ju som sagt inte ens tittat på den än. Wow. Jag gillar verkligen det här. Ska man säga, ja men stylen på flaskan. Det är plast, jag trodde att det skulle vara glas. Pump, fin, jättesnygg förpackning tycker jag. Färgen ser ut som att den kommer matcha mig bra bara av att titta i flaskan. Jag ska plocka ut concealern också på en gång. Ja men det här känns bra, och så är den lite ljusare liksom. Det här känns mycket lovande. Om ni undrar vad jag har på ögonen förresten, så använder jag i dagens anda då Urban Decay's Naked Reloaded och ett glitter ifrån Glitter Nisti, och sen har jag lite glitter eyeliner också från Urban Decay. Jag tänkte att jag smackade på med det Urban Decay grejerna som jag hade. Jag kommer inte att använda någon primer. När jag gör första intryck så tycker jag inte att det behövs eller sådär. Det är inte säkert att alla har den primer som jag testar, eller att de går bra ihop och sådär. Så att jag tänker att vi applicerar. Det här är alltså Stay Naked Weightless Liquid Foundation i färgen 20NN. Och jag kommer börja applicera den med en
beauty svamp och det här är en blöt Kix beauty svamp som är min favorit för tillfället. Första intrycket är att den luktar ganska starkt. Den luktar ganska, vad ska man säga? Jag kan tänka mig att det är så här produkten luktar utan någon tillsatt parfym, utan det är bara att den luktar lite kemiskt liksom. Färgen ser förvånansvärt bra ut, lite ljus, men jag är väldigt röd idag. Jag vet inte riktigt varför, men jag är väldigt röd. Jag vet inte om det är någon ny produkt jag har testat som min hud inte har älskat, men vi får se. Oavsett så kommer jag ju då applicera med svampen och se hur den känns, men färgen ser ut att kunna funka bra. Och det här är ungefär 2 pumpar. Okej. Jag skulle säga att den här foundationen är ungefär en halv nyans för ljus för mig. Det gör ingenting, mycket brunare än så här blir jag aldrig. Och då tänker ni, men du är så blek. Men alltså jag blir så mycket blekare på vintern. Det är verkligen en neutral underton, den är inte speciellt gul, den är inte speciellt rosa. Väldigt fin underton, jag skulle säga en av de bästa undertonsmässigt foundation som jag har testat på väldigt, väldigt länge. Jag använde typ 2 pumps, knappt skulle jag säga, på mitt ansikte. Jag tycker att det ser riktigt, riktigt bra ut. Rodnader pikar runt lite här på mina kinder där jag är som mest röd, och jag var ju lite extra röd idag med. Jag har lite såna här små spots, täcker inte helt men täcker tillräckligt. Jag kommer ju testa concealern idag, jag kommer göra det alldeles strax. Och jag kommer lägga ganska mycket mer concealer så här. Jag tänker att jag inte ska täcka mer med foundationen. Jag har insett att när jag jobbar och framförallt då svettas mycket, så ju tjockare lager jag har desto mer rinner det bort, om ni förstår. Så jag ska försöka hålla det ganska, vad ska man säga, nedtonat. Den ser väldigt, väldigt bra ut. Jag ska ta min lilla spegel och ha en sån här. Jag har skaffat en sån här som man kan titta närmare med. Skulle behöva raka mitt ansikte på grund av, här ser det alltid skakigt ut på min överläpp. Nej men det ser riktigt bra ut, och den är betydligt, jag har lite glitterkorn som är överallt. Jag ser betydligt mattare ut än med Anastasia Beverly Hills foundationen som vi precis har testat. Men det ser väldigt, väldigt fräscht ut ändå. Alltså jag är inte helt matt, ni ser att jag har en liten glöd till huden. Den ser ut att sitta väldigt lätt, den känns inte alls på ansiktet. Så, so far, so good. Vi får se hur foundationen ser ut nu när jag applicerat allting på ansiktet liksom. Men som sagt, färgen är kanonbra, en halv nyans typ för ljus skulle jag säga. Nu kommer jag applicera concealern då, det blir då Stay Naked Correcting Concealer. Jag har den i matchande färg, det är 20NN som ser lite ljusare ut, men ändå bra. Jag gillar verkligen komponenten. Oh, jag gillar verkligen lilla wanden. Spännande. Nu ska vi se. Spännande, superspännande. Jag älskar när man testar nya sådana här grejer. Så vi ska se. Man känner så här hur smooth den är. Väldigt ljus concealer. Ärligt talat så hade jag nog kunnat gå upp en i mörklek. Men det kanske blir lite, ja. Det kanske är lugnt när allting sitter på. Personligen tycker jag att den är något ljus för att vara perfekt matchande till foundationen. Och det är lite besviken eftersom jag försöker att tänka att man ska matcha med foundationen något sånär. Och de här var ju, vad ska man säga, 20NN båda två. Borde varit bra. Däremot så ser undertonen bra ut. Den är inte speciellt gul, inte speciellt rosa. Så vi får se. Men jag applicerar ut den här även där med en concealer. Eller med en svamp. Oj, vilken täckning. Oj, oj, oj. Det är ingenting som den gamla Naked concealern. Den kanske finns kvar. Det är bara att den här är inte Stay Naked. Jag tänker att det borde vara liksom en uppdaterad version. Herregud, vilken täckning det var på den här. Okej, åsikter då. Jävlar vilken täckning den här concealern hade. Jag måste läsa på den. Ja, det står faktiskt buildable full coverage. Jag tycker dock att det var full coverage. Jag tycker inte att jag tog speciellt mycket. Breathable, did not transfer. Waterproof. Ja, spännande. Ja. Den ska tydligen vara fulltäckande, och det tycker jag verkligen att den är. Jag tycker dock att färgen är återigen en halv till en nyans för ljus för mig. Men kanske kommer det också kännas bättre i senare i vinter. Älskar jag den så kanske jag beställer i en lite mörkare nyans. För att jag skulle inte kunna täcka, jag hade tänkt att lägga lite extra så här vid finnar och blämmor och så. Men det kan jag inte göra, för det kommer liksom framhäva det för att det är ljust istället. Men det känns bra, det står att den är crease proof, det finns ingenting som heter crease proof. Om jag tittar i min, oj, i min lilla spegel igen, nu ska vi se.
Det står att concealern är creaseproof. Det finns ingenting som heter creaseproof. Den har lagt sig i mina fina linjer, men jag har inte satt den än. Så här ser alltså min bas ut, då har jag inte satt den, jag har inte gjort någonting. Som ni ser så ser det lite, liksom, lite väl uppljusat ut under mina ögon tycker jag. Jag ser liksom tröttare ut för att det är för ljust, om ni fattar vad jag menar. Har inte riktigt täckt rodnaden här nere, men jag tog inte så mycket här nere. Matte finish helt klart, men den har verkligen en naturlig matt tycker jag. För på mina höjdpunkter så är jag ändå inte helt helt matt tycker jag. Men jag applicerar allt mitt andra smink nu och sedan så ska jag visa er vid fönstret. Det är ganska mörkt ute idag också, ni får inte lika bra tyvärr ljus som i Anastasia Beverly Hills videon. Men så ska jag visa er lite hur allting ser ut när det är klart innan vi börjar checken in. För övrigt så har jag redan börjat starta klockan. Jag har hållit på en liten stund nu. Jag startade klockan på 10:00. Alltså check-in tiden. Och jag slutar jobba 19:00 idag. Så jag kommer i alla fall ha på den till 20:00. Så det blir ju 10 timmar i alla fall. Och så beror det lite på vad jag ska göra ikväll sen. Men så här ser den alltså ut. Okej, så nu är jag färdig. Jag tog på Born This Way lös puder, Smashbox Curly Contour All Over, Amrise Highlighter, Famous ifrån Linda Hallberg Cosmetics på läpparna. Och sen minns jag inte mer. Det var nog allt tror jag. Jo, jag sprutade lite Fixed Plus, mest här i T-zonen för att pudrarna liksom skulle smälta sönder lite. Det är ju inte direkt ett setting spray utan mer lite fukt bara i T-zonen. Nu ser basen väldigt bra ut tycker jag. Lite torr, men nu har jag använt några riktigt luminous foundations ett litet tag. Så att jag är lite ovan vid en matt foundation, men den ser väldigt fin ut, den ligger väldigt fint på huden. Så jag ska ta er till fönstret direkt så ni får se, och sen börjar vi de här små check-in sen. Så, nu står jag i fönstret. Så här ser alltså basen ut, färgmässigt då som ni ser så ser det lite bättre ut i, ska man säga, dagljus eller vad man kallar det liksom. Det ser bra ut, den ser inte patchy eller fläckig ut någonstans. Ser väldigt lätt ut, inte kakig eller någonting annat negativt. Så jag tycker att det ser riktigt bra ut. Vad tycker ni? Lämna gärna en kommentar vad ni tycker om den här ögonlooken med. Jag har inte filmat den. Jag hade inte tid att filma två nu på morgonen innan jobbet eller förmiddagen. Så vad tycker ni? Is it okay? Jag kommer försöka göra en check-in vid lunch eller när jag har lunch på jobbet. Men jag är på i en butik som jag inte brukar vara i. Så det är inte säkert att det finns tid. Jag vet inte riktigt hur. Ja, men du vet om jag kommer ha. Men jag ska försöka filma något litet klipp i alla fall. Annars får ni se hur det ser ut efter ungefär 10 timmar. Här har jag hittat ett helt okej ljus. Nu är jag på mitt jobb. Jag har precis ätit lunch. Så jag har inget läppstift kvar. Nu har jag på mig sminket sedan 10:00 då. Och klockan är nu snart 15:00. Basen ser fantastisk ut på alla sätt och vis. Alltså min kamera. Jag har en Huawei P30 Pro. Jag tror att den har ett typ av blurring filter på kameran. Jag kan inte stänga av det, jag tror att det är någonting som man helt enkelt inte kan stänga av. Men jag ville mest informera er om hur det ser ut just nu. Basen ser ut ungefär exakt som det gjorde i morse. Jag är lite oljig på min näsa. Och jag har kakat lite precis här i mina smile lines. Precis som jag pratade om i videon med bland annat Anastasia Beverly Hills foundationen och så. Men överlag så ser basen väldigt fin ut. Även om det som sagt inte blir så att ni ser det så himla mycket så ser jag i spegeln här. Det ser fantastiskt ut. Men vi får se. Jag har stora förhoppningar om att den här kommer hålla hela dagen. Och se fin ut hela dagen. Jag jobbar till 19:00. Jag är hemma och har rastat halen så någon gång efter 20:00. Då får ni se min sista check-in, hur den exakt ser ut. Men det ser väldigt bra ut. Jag är mycket chockad. Men nu ska jag gå tillbaka och sätta mig lite. Och helt enkelt ta lite lunch. Så jag återkommer när jag kommer hem ikväll. 2000 years later. Oh my god, vad jag är trött. Klockan är ganska precis 20:01. Jag slutade jobbet för en timme sedan. Jag har haft den här foundationen på mig i 10 timmar och jag älskar den. Jag har fått så fruktansvärt mycket beröm för min hud idag. Folk har sagt att den är fin. Om jag är väldigt röd här nu så är det bara för att jag har tyckt gott. Jag har inte ens bytt av mig från jobbtröjan. Jag har fått så himla mycket beröm att det är fin.
fint att bara att de bara, åh vad du använt och lalala. Och nu är jag väldigt väldigt glansig i pannan, det är svett. Men den här har hållit upp fantastiskt bra. Till och med när jag har snytit mig idag, för att jag behöver fortfarande snyta mig, så har det hållit på näsan. Det ser inte speciellt kakigt ut någonstans. Det har inte robbat off någonstans. Det ligger inte speciellt mycket i mina fina linjer. Oh my. Jag älskade verkligen Anastasia foundationen som jag testade förra veckan. Och alltså, jag gillar verkligen, verkligen den här också. Det här är en utav, ärligt talat, de bästa foundationen som jag någonsin gjort första intryck på. Och framförallt, alltså den bästa foundationen som jag har testat ifrån Urban Decay. Sjukt bra foundation. Concealern har inte creasat sig. Jag måste dubbelkolla i en liten spegel så att jag inte ljuger. Men alltså, nej. Jag är lite så här rynkig under pannan, det är, eller under pannan, under ögonen. Och det är för att jag har rynkor där, eller alltså ögonlocket. Men det har inte lagt sig någonting. Alltså ingenting har lagt sig i, det där var min hund som nös om ni undrar. Ingenting, utan det sitter perfekt. Gud, jag älskar den här ögonlucken. Bra jobbat, guys. Så, vad ska jag säga mer än att I freaking love this. Alltså jag kommer använda dessa så himla mycket. Har du en torr till normal hudtyp, kanske till och med olje, för att jag har inga oljer peeking through. Som sagt, det här är svett för att jag precis var ute på en promenad med min fula hund. Så, alltså, wow. I love it. Det här är en helt fenomenal foundation. Har du en liknande hudtyp som mig, du kommer älska den. Den är väldigt matt från början, men den smälter, oj! Urhoppar, han bara har du, alltså det smälter in så himla fint. Det liksom kom fram, vad ska man säga, naturliga oljor under dagen utan att kännas oljig. I love it. Det här är fantastiskt. Så jag rekommenderar verkligen den här foundation efter mitt första intryck. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag vet att det är mycket foundation just nu. Det kommer ytterligare minst 2 stycken. Nästa på tur i min värld är Revolutions nya conceal och hydrate. Vi får se hur den känns. Jag kommer testa den i dagarna. Så tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och tack så mycket allihopa till 13 000 prenumeranter. Idag när jag spelar in det här så är det fredag. Och idag har vi nått 13 000. Det är helt sjukt. Jag är så himla glad. Vi siktar på 15 000 innan året är slut. Och jag tror verkligen på det. På den siffran. Så tack så mycket för att ni är här. Glöm inte bort att kika in på den här foundationen. Den är länkad där nere. Ha en helt fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!